Niklas Gunnarsson, igår presenterades Lars Lagerbäck som ny förbundskapten för Norge. Vad tänker du om det? Jag tänker att det är jättebra för oss. Han är verkligen en vinnarmänniska som har gjort det jättebra för både Sverige och Island. Och visst man kan få samma resultat som han hade med Island speciellt nu, det har varit fantastiskt för norsk fotboll. Vad har du följt med reaktionerna hemma i Norge efter igår? Ja, absolut. Jag har läst tidningar. De flesta tidningarna, så det är klart att det är jättebra. Det är också väldigt intressant att Norge går med en utländsk tränare. De har inte gjort det jättemånga gånger, så det känns bra. Vad tror du behövs för att Norge och norsk landslagsfotboll ska lyfta igen? Ja, det är en bra fråga. Men jag tror att med Lagerbäck på laget nu så tror jag att Norge kommer att få ett lyft från kanske lite för mycket negativitet, tyvärr med Högmo. Som jag har sagt tidigare, fick lite för mycket kritik. Men jag tror det här blir en positiv boost som skapar resultater. Vad säger du om Lars Lagerbäcks resultat senaste tiden, senast nu med Island? Alltså det är svårt att inte säga att det är väldigt imponerande vad han har gjort med Island. Och jag tror inte många hade trott att de skulle komma så långt i slutspelet. Så det är jättebra. Vad tänker du för din egen del kring landslaget framöver? Nej, alltså jag har ambitioner att spela på landslaget. Jag var där i fjol i sommar och jag var nära det nästa förra uttag. Så jag hoppas att säkert att jag kan prestera så pass bra att jag blir uttagen. Det är inget tvivel om det. Vad tror du om dina chanser? Ja, det är en bra fråga. Först och främst så måste jag prestera. Och hvis jag presterar så hoppas jag att jag är bra nog att han tar mig ut. Lagerbäck borde ju ha koll på allsvenskan i alla fall. Ja, det är jättebra. Han har bra koll. Jag tror han har egentligen koll runt omkring. Jag tror han har många scouter som tittar på sådana saker. Så han är en bra coach. Och så hvis det är bra spelare runt omkring så tar han dem in. Vad säger du annars om spelarmaterialet och den trupp som finns i Norge idag? Vad är det för generation som finns i Norge? Faktiskt har Norge, tycker jag, jättebra lag. Många spelarna spelar ju antingen i Bundesliga, några spelar Premier League och runt omkring i Europa. Så det är många bra spelare, men det är så att det är inte alltid att ha bra lag som betyder att man får resultater. Så jag hoppas att han kan skapa en effekt då. Vad tror du om chanserna att gå vidare till mästerskap nu kanske? VM blir lite svårt, men EM 2020 till exempel? Det är svårt att spekulera nu. Jag tror man ska tänka på vad som händer i 2018 nu och så får man ta EM 2020 senare. Så jag tror det är bättre att säga så. Tack så mycket.